en till. Det var så vackert. Jag vet att du tvivlar på min verklighet efter all förlorad identitet. Men som ett träd som blommar på en asfaltgård vill jag krypa fram när det är svårt. För du, låt Ja, vad fin. Bra, bra. Då så, det är bara att välja en ny siffra. Ja, ja, Britta, ja, vi hoppar till andra änden. Vi tar sex där då. Okej, vi tittar bakom sexan där. Ja. Nej. Skor. Rött. Och då går det över. Då går det över till Stefans gäng. Ska jag? Ja. Ja, fyra. Bra, vi tittar bakom fyran där. Ja, men du. Ja. Vi tar fyra. Toppen. Varsågod. Tack. Blixtar och dunder. Ja, ja. Nej, men sån det var. Nej, just det, förlåt. Sorry. Jag kände ett tag. Det kommer ett sånt moment. Jag visste varken ut eller in. På vilken sida står jag? Får jag berätta? Ja, det är klart du får berätta. Alltså, här var jag med och körade 1984 i Luxemburg. Då var jag ett. Okej. Ja, ja, hörni, nu kommer en bonusfråga. Då har ni chans på ytterligare poäng. Digilo, Digilej med Reis alltså. I Louisville föddes Cassius Marcellus Clay Jr. Han växte upp till att bli en av världens mest kända idrottsmän under ett annat namn. Vilket? Muhammad Ali. Ja, det är helt rätt och det blir ytterligare poäng.
Bra. Så, då tar vi oss vidare och det är sex nya ord och det är Putterslag som får välja siffran. Oj. Ja, jag ska säga Britta då. Ja, visst, jag kör en tvåa. Bra, vi testar en tvåa, varsågod. Säg. Då ska vi se. Sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May. Vad fint, vad jättebra. Det var kul också när ni involverar Putte så där naturligt. Koreografiskt. Ja, han, eller hur? Ja, det är dansa. Ja, det var bra. Det blir jättefint. Ni får förstås välja en siffra till. Mm. Ja, men lugnt. Tre. Tre. Vi tittar bakom trean. Där. Bra där.